månexpeditionen. Är ni säkra på att måntjejen inte är hemma? Hon tycker verkligen inte om gäster. Ingen fara, Gecko. Måntjejen kan bara ta sig till månen med vår hjälp. Mm. Wow. Stället ser mycket större ut när måntjejen inte försöker fånga oss. Ganska skumt att ha så många självporträtt. Tror du det här är en riktig kristall? Ja. Hörrni, det här är så coolt. Och det här, jag måste säga att om man pratar om rum så är måntjejen bakom dig. Ah! Måntjejen, men vad gör du här? Njuter av skördemånen. Men vad gör alla ni här? Vi borde ha knackat först. Men vi vill ju se ditt coola månbort. Tja, om ni är så intresserade, kan vi se runt? Nej tack, måntjejen, för vi måste dra. Ingen får gå innan jag visar hur fantastiskt mitt månfort där. Okej. Här har jag massor av plats att flyga runt och vara snygg. Och det här jag slappar efter en lång dag av bus och sånt. Härligt, måntjejen, men räcker det verkligen bara med en staty av dig? Va? Du har rätt, Fjädris. Jag behöver fler. Sådär ja. Vi ses. Men, kom tillbaka. Nästa gång leker vi på jorden istället. Tryck på din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.